Välkomna till Rilaktuellt. Huvudinslagen denna vecka är arbetsmiljölagen, antirökkampanjen och sjukvårdsministern besöker RIL. I den arbetsmiljölag som kom ut i juli förra året så tar man bland annat upp det här med arbetstider, och den delen har vållat lite problem. Och man har begärt dispenser och avvikelser ifrån den här lagen. Vi har här i studion en representant för SKAF, och det är Lennart Folker, och en representant för arbetsgivaren, det är Inger Andersson, och SHSTFs representant Birgitta Bertilsson. Inger Andersson, nu har vi fått den här arbetsmiljölagen 78, och varför begär man dispens ifrån en lag som är bra? Ja, visst är lagen bra, men vi behövde ha en dispens för att hinna anpassa arbetstiderna till den nya lagen. Alltså att göra om en mängd av arbetstidsschema för personalen. Det är alltså den biten vi ska prata om här idag när det gäller arbetstiderna. Hur har SKAF löst det här? Ja, helt löst är det inte, och det är många irritationsmoment kvar. Men jag tror nog att 99% är klart nu att ingen ska jobba mer än 5 timmar utan ha rast. Och det är det som den här lagen går ut på när det gäller arbetstiderna. Att man alltså måste ha rast efter 5 timmar. Ja. Ja, inom fem timmar. Ja, just det. Hur ser SHSTFs medlemmar på det här? Ja, i princip är man väl relativt nöjd. Det finns flera som inte tycker om det här heller. Men vi har fått en lag och den ska ju gälla all sjukvårdspersonal också. Och vad som har varit det stora problemet är väl omändringen av alla scheman, om man förändrar det till delade helger. Nej, förut jobbar vi 13 och 3 kvarts timmar, och det är ju inte mänskligt att jobba så länge. Man jobbar alltså 13 och 3 kvarts timmar i sträck? Ja. Och det innebar då att man jobbade var tredje helg? Tredje söndag, ja. Istället för varannan, ja. Som man gör nu enligt lagen. De här deltiderna nu som finns, det är klart att de tycker väl då att det är skönare att jobba i sträck så man kommer hem tidigare. Hur tror ni de ser på det här? Det finns de som ser både positivt och negativt den här lagen. Många har ju sagt också att lagen är något ont som har kommit, men den gäller ju alla anställda, som Birgitta säger. Så att då får vi rätta oss därefter. Och många behöver ha rasten redan efter 5 timmar på grund av sitt arbete. Speciellt kanske vårdpersonalen som har med patienter att göra då? Ja, vi kan titta på de som sitter och tittar i mikroskop hela dagarna. De behöver mer än väl den här rasten. Ni har nyligen haft förhandlingar. Vad gick de förhandlingarna ut på? Ja, de gick ut på 2 saker. Dels så förhandlade vi om en ny dispens för de arbetsplatser där vi inte har hunnit att börja på de nya scheman. Och det är till stor del beroende på att vi inte har kunnat rekrytera den personal som behövs. Den andra delen av förhandlingen gällde att behöver ha vissa arbetstider utan rast fortfarande, och att få ett avtal om det. Ja, SHSTF har accepterat dispens för vissa arbetstidsscheman fram till den 31/5 för att man ska arbeta vidare med det och rekrytera folk där behövs utökningar. Och sen har vi också accepterat en avvikelse från rast fram till den 31/12 för de arbetsplatser, speciellt lördagar och söndagar, som har delat helgen. Avvikelse från rast, vad innebär det? Att man har matpaus istället för rast. Ja, rast, det är alltså, då kan man gå ifrån sitt arbete, men matpaus, då är man på sitt arbetsplats. Ja. Står till arbetsgivarens förfogande. Det är arbetstid alltså. Och de här människorna då som har fått den här speciella avtalet, de har alltså speciell typ av arbete? Ja, det är i regel sjuksköterskor som är ensamarbetare och på lördag söndag har ingen som kan byta av dem.
Vad kommer att hända nu i framtiden? Kommer man att fortsätta att gå på dispens eller kommer man att så småningom försöka att gå över till lagen som den är? Vi håller på med arbete att rekrytera den personal som behövs. Och vi kommer att börja på nya scheman och som är anpassade till lagen efterhand som vi kan rekrytera personalen. Jag kan väl svara då från fackliga hållet. Alla tre fackliga huvudorganisationer är inne på att vi ska jobba efter att lagen ska gälla. Det är inga dispenser ska det vara. Men ibland måste man gå på en sån regel för att kunna få vården och trivseln på arbetsplatsen tillfredsställd. Skafs konstklubb hade i förra veckan utlottning av två konstverk. Disig dag av konstnären Gustav Rudberg blev Maj-Britt Karlsson i centralköket lycklig vinnare till. I början av vintern heter detta konstverk och skaparen heter Harro Koskinen. Vinnare av den blev Gunvor Lindholm på Åtvidabergs sjukhem. Vi gratulerar! Mer om Skafs konstklubb och konst överhuvudtaget kan ni läsa om i nästa nummer av Riltidningen. Ja, det är alltså ett år sedan som den här antirökkampanjen började. Och vi har bjudit in då tre personer som har haft med den här kampanjen att göra. Och det är Marita Ratzak, Lars-Gunnar Höök och Jan Åström. Och Jan Åström, du har varit ledare i den här gruppen. Hur har resultatet blivit? Ja, det var 49 stycken som anmälde sig till den här antirökkampanjen. Och det är fortfarande 23 stycken som står kvar på den lista som publiceras i Riltidningen med jämna mellanrum. Nu tror jag att det är några där som har glömt att tala om att de har återupptagit rökandet. Men ändå så är det ett hyfsat resultat jämfört med många andra. Marita, du har alltså nått den här ettårsgränsen. Hur har det varit tycker du? Ja, det har varit ganska jobbigt vissa stunder. Men jag hade väntat mig att det skulle vara svårare än vad det var. Jag tycker det känns skönt att vara rökfri och inte ha några begär längre. Du har inte haft några återfall? Nej, jag har tagit ett bloss för cirka ett par månader sedan. Men jag gör aldrig om det, tror jag inte. Jag tyckte inte det var gott. Har du haft några andra grejer istället för cigaretter? I början åt jag ganska mycket grönsaker, framförallt morötter. Ja, det är ju bara nyttigt. Ja. Lars-Gunnar Höök, du var bara med 3 veckor i den här gruppen och det är rätt så dåligt. Ja, jag tycker det var ganska lätt att sluta röka, men det var svårt att låta bli att börja sen. Efter 3 veckor kom jag på att det var egentligen dumt att sluta. Jag tyckte att det var gott att börja igen, så jag antar att min motivation måste ha varit för dålig. Mm. Det är ju det centrala när man slutar att röka. Man verkligen vill röka. För de som verkligen har viljan brukar kunna genomföra det här också och klara av det. Vill sluta menar du? Vill sluta. Ja, vill sluta. Sen har jag ökat min konsumtion till det dubbla upp mot 30 cigaretter om dagen. Under det här året också. Mm. Så det var kanske dags att ta itu snart igen. Det finns ju möjlighet också att sluta individuellt. Det finns ju sådana metoder också. Hypnos och sådant. Vi kanske ska försöka med det. Kan man säga någonting om vilket som är effektivast? Jag tror att arbeta med grupptryck är nog det bästa och det mest effektiva i det långa loppet. Har du känt det, Marita? Har du känt grupptrycket? Jo då, det har man väl gjort. Det har alltid varit roligt att komma på de här mötena och se hur det lyckas för de andra också. Det har blivit liksom en man vill ju inte ge sig. Mm. Man har någon att kämpa mot, det är alltid lite lättare tycker man. Mm.
Så jag hade nog aldrig slutat röka om inte det här hade startat. Ja, hur blir det i fortsättningen nu då? Kommer man att anordna mer såna här rökkampanjer, antirökkampanjer? Ja, finns det tillräckligt intresse för det så kan vi starta i princip när som helst. Och jag skulle vilja säga till de som fortfarande är rökare att Gacko gör som vi. Sluta röka och lev ett rikare liv. För vi har både billigt och bokstavligt, därför att vi har alldeles nyss konstaterat att Marita har tjänat inte mindre än 1800 på det här året som hon sparat in när det gäller tobak. Rils idrottsförening söker en efterträdare till den förra sekreteraren Agneta Haag och deras behov är akut. Vi vill också påminna om att om ni vill stödja idrottsföreningen så kostar det 20 kronor om året och det betalar man in i två etapper i juni och oktober och det dras direkt ifrån lönen. I förra numret av Riltidningen så fanns det en talong där, som man kunde skicka in om det här. Nu har man inte fått in så många talonger men det kan ju bero på att ni inte vill riva sönder tidningen. Då finns det en andra utväg och det är att ringa direkt till Bengt Aronsson på ekonomiavdelningen. Det finns en tredje utväg och det är att ta en talong som ligger nere i motionshallen och squashhallen. På de här talongerna kommer man att ha en utlottning av en sån här idrottströja. Man drar 10 stycken talonger. Onkologens allmänna mottagning flyttar denna vecka till KKs gamla mottagning. Cytostatika-mottagningen har tidigare flyttat till gamla KK. Personalavdelningen meddelar att det särskilda semesterlönetillägget kommer att utbetalas i maj månad. Sjukvårdsminister Hedda Lindahl besökte regionsjukhuset lördagen den 28 april. Hon fick bland annat information av professor Kessler på KK om forskning inom det gynekologiska området. Sjukhusdirektör Sten informerade om sjukvårdsorganisatoriska problem. Lasarettsansluten hemsjukvård, nytt länssjukhus i Norrköping var också ämnen som hon tog del av. Trots ett späckat program så fick Rila Aktuellt möjlighet att ställa några frågor till sjukvårdsministern. Och med det här inslaget så slutar vi Rila Aktuellt för den här gången och vi återkommer om 14 dagar. Sjukvårdsminister Hedda Lindahl, vilken fråga tycker du är den viktigaste att driva i svensk sjukvård idag? Ja, om jag ska svara på den, det är en rätt så svår och vid fråga det här. Då är det nog att förbättra vardagens sjukvård för människan. För vi har ju en väldigt högtstående sjukvård i Sverige som du vet. Så är man mycket sjuk så får man ju den bästa vård man kan få i världen. Men är man lite sjuk eller håller på att bli sjuk då har man lite svårt att komma in i sjukvården. Och därför vill jag förbättra vardagens sjukvård. Tycker du att man ska satsa mer på friskvård? Ja, det tycker jag. Vi kan nog inte klara av sjukvårdsservicen om människor kommer att öka trycket på sjukvårdsapparaten i framtiden. Och därför måste vi ju börja i den andra änden så att säga och lära människor att leva så att de undviker sjukdomar så länge som möjligt. Och att så många som möjligt ska få uppleva en frisk ålderdom också. Hur ser du på patientens roll? Jag vill att patienten ska ingå som en aktiv del i vårdlaget kring patienten. Vi har väl allt för mycket givit patienten vård och låtit honom bli ett objekt. Men nu vet vi ju att psykiska skäl finns väldigt ofta i sjukvården. Och om man då kan stimulera patienten till aktiviteter så tror jag det påverkar rehabiliteringen. Så därför tror jag mycket på den här mera dynamiska sjukvården i vårdlag. RIL är ju ett storsjukhus. Vad tycker du om den här storleken av sjukhus? Mm. Ja, jag vet ju lika väl som du att allmänheten ofta talar om de stora sjukvårdsfabrikerna och då tänker man sig just ett sånt här stort sjukhus.
Och jag är inte rädd för stora sjukhus, för jag vet ju att vi behöver även centrallasarett, regionsjukhus, där man samlar alla specialiteterna för den mycket sjuka människan. Man ska ju ha tillgång för sin trygghet till specialiteter runt omkring sig. Och då tycker jag man måste känna trygghet även i det stora sjukhuset. Men sen kan man naturligtvis genom att organisera vårdavdelningarna och arbetet ta bort den där känslan av stor sjukhus. Man kan ju arbeta i klinikerna i mindre grupper till exempel. Och när jag ligger i en sjuksäng och tittar ut genom fönstret, då vet jag ju inte var det rummet finns. Om det finns i en sjukstuga eller om det finns på kärnsjukhuset i Skövde eller regionsjukhuset i Linköping. Och där menar jag att personalen ska verka för att jag inte ska ha den här känslan av stordrift, utan att sjukvården ska vara individuellt anpassad efter mina egna önskemål. Och det är naturligtvis ett stort krav att ställa på sjukvården. Och det kanske betyder att vi måste i viss mån ändra på utbildningen, personalutbildningen, vidareutbildningen. Det kanske behövs att vi ser över personaltätheten inom vissa vårdspecialiteter. Så det finns väldigt mycket att göra för att förbättra miljön även i ett stort sjukhus. Men jag vill aldrig säga att bort med de stora sjukhusen, för det tycker jag skulle vara en kvalitetsförsämring. Vi måste ha ett stort, heltäckande sjukhus. Men sen vill vi ha vardagssjukvården spridd ute där vi bor.